Hej och välkommen till Penser Bank. Jag heter Marcus Halmrud och är analytiker här på banken. Idag så är jag med mig Sverker Lindberg och Rickard Fransson som är vd och CFO på Midway Holdings som vi rapporterade igår. Varmt välkomna och tack för att ni ville komma hit och prata med oss. Stort tack. Tack så mycket. Vi kan väl börja, det var en otroligt stark rapport på många sätt och vis. Och ni skriver i rapporten att ni ser en fortsatt stark underliggande efterfrågan och den organiska tillväxten var ju fantastiskt fin. Men om man gräver lite och tittar lite grann på de underliggande marknaderna och kanske lite mera kött på benen om vad ni faktiskt ser så här on the ground, vore intressant. Ja, tillväxten drivs ju dels av en god efterfrågan i våra bolag och dels av prishöjningar som ju då är drivet av de ökade råmaterialkostnaderna. Och tittar vi under kvartalet så var det en god efterfrågan i alla våra bolag och alla geografier. Och ska man lyfta fram någonting så är det väl Haki i Norge som sticker ut positivt. Och det är drivet både av energi- och byggsektorn. En annan marknad som sticker ut är Vertimax i Kanada som fortsätter att leverera på en mycket hög nivå. Och vi ser även då en viss återhämtning i Storbritannien. Vi har sagt det tidigare att de har drabbats hårt av pandemin, men nu börjar det lossna lite grann. Jag vet inte om du har någonting mer att tillägga där, Rickard. Jag tycker det stämmer överens med den bilden vi har. För att om man tittar på geografier, är det någon geografi som ni tycker sticker ut speciellt? Där ni ser en extra stark efterfrågan förutom Norge? Bortsett från Norge och Kanada så tycker vi att den starka återhämtningen fortsätter. Vi såg ju det både i Sverige men även i Storbritannien som sagt. Ja. Så att både vad gäller slutmarknader och geografi så är brett helt enkelt ett bra ord att använda för att beskriva hur det ser ut. Ja. Och om man då tittar på, alltså ni lyfter också fram osäkerheten och många andra bolag som också lyfter fram osäkerheten och den geopolitiska situationen har ju förändrats under det här kvartalet. Samtidigt som efterfrågan känns ju väldigt, väldigt stark. Men hur skulle ni beskriva, finns det någon tveksamhet hos kunderna på grund av det som sker? Har vi sett någon effekt alls av kriget och andra saker som har hänt under kvartalet på så här, kundernas agerande och de diskussioner som ni har? Vi har under kvartalet har vi inte sett någon effekt på efterfrågan på grund av kriget. Men vår oro ligger då i de höjda råmaterial- och transportkostnaderna och även ledtiderna. Och det driver inflation och oron ligger i att efterfrågan påverkas på sikt. Och det viktiga för oss är väl att vi följer utvecklingen noga och anpassar oss efter situationen. Men under kvartalet har vi inte sett effekt på efterfrågan. Och inte heller liksom tecken i de diskussioner som ni för med era kunder om att det finns någon typ av oro eller något sånt. Det är klart att det finns en oro, men det är inte någonting som är så att säga handfasta tecken hos kunderna eller att de har uttryckt någonting heller. Ingenting sånt. Inte vad vi ser idag utan vi ser fortsatt en god efterfrågan på kort sikt och det är inga projekt eller byggstater som vi har känt av som har störts av den geopolitiska oron just nu. Men som sagt, en viss osäkerhet framåt naturligtvis. Ja. Och om man fortsätter, ni pratade lite grann om försörjningskedjorna och nu kommer vi in på en hybrid här mellan efterfrågan och försäljningen och marginalerna. Men hur ser utmaningen för försörjningskedjorna ut? Ni var inne lite grann på det. Och Kina är ju nedstängt för tillfället och hamnen i Shanghai är stängd. Hur påverkas ni av de här faktorerna? Det är någonting vi har levt med ett tag, men ja, det är då stål, aluminium och transporter där vi ser höjda priser. Men vi ser även en osäkerhet vad gäller tillgången på material och det är mycket drivet av kriget att det är
en större osäkerhet. Vad vi också ser är längre ledtider och längre transporttider, och de här faktorerna gör ju att vi sammantaget binder avsevärt mer kapital. Så kapitalbindningen har ökat mer än vad vi trodde tidigare, så det är väl den största effekten just nu. Okej, men det är mer på prisbilden, alltså som säger tillgång till material också. Skulle ni beskriva, okej, vi ser en prisinflation och vi har tillgång på material, och antagligen, det är inte så mycket komponenter kanske för er sida utan mer material, men skulle ni beskriva situationen som att har den eskalerat eller är den fortsatt svår? För vi hade den här diskussionen, samma typ av diskussion även efter Q4 som också var svår. Eller är det så här oförändrat svårt? Det är oförändrat svårt i nuläget. Däremot så hade vi väl i slutet av förra året hade vi en förhoppning om att det här skulle lätta under 2022. Just nu ser vi inga tendenser till det, utan vi ser fortsatt högt pristryck. Vi ser fortsatt långa leveranstider och ingen riktig ljusning på kort sikt. Okej. Okay. Det var faktiskt min nästa fråga, så att det är ingen ljus i tunneln utan vi kan få leva med det här ett tag i alla fall. Ja. Så som ni ser. Och då kommer vi in på det här med marginalerna. Fantastisk marginalexpansion i kvartalet, inte bara Vertimax gav ju sitt till, men samtidigt så var ju den underliggande marginalexpansionen, det som inte är Vertimax, var ju också väldigt väldigt bra. Berätta lite om vad som låg bakom den marginalexpansionen och vad som drev den förbättringen. Och sen så kommer vi in på kommentarerna, de kortsiktiga kommentarerna som ni gjort om marginalen framöver. Tittar vi på kvartalet så håller ju Vertimax den höga marginalen vi har sett sedan förvärvet, skulle vi vilja säga. Vi var oroliga i det fjärde kvartalet 2021 för viss marginalpress, men har lyckats kompensera för det väl. Som vi nämnde precis så är ju inte oron eller faran över, utan det finns en osäkerhet framåt naturligtvis. Vänder vi oss mot Haki så hade vi lite lägre marginal i fjärde kvartalet 2021, vilket gjorde att vi fick accelerera vårt effektiviseringsarbete. Vi fick göra strategiska förändringar i pris, vilket vi ser effekten av under det första kvartalet. Så att den återhämtningen i marginalen är ju driven av aktivt arbete i vår försörjningskedja och även i den kommersiella delen ut mot kunder naturligtvis. Så att en generell återhämtning i marginalen, men där Haki och Safe Access Solutions driver utvecklingen naturligtvis. Och generellt sett så alla våra bolag har skött det här väldigt professionellt, så att vi är väldigt nöjda. Det är bra jobbat i alla bolagen. Men då kan man också säga, om det är ett aktivt arbete, om det är effektiviseringar och så att säga aktivt prisarbete i de delarna, då är det väl också fair att säga att kanske inte en uthållig effekt, men det är inte någonting som är tillfälligt här, utan ni har ju höjt nivån. Sen vet man ju inte vad som händer framöver, men det är så att säga rättvist att uttrycka det på det viset. Ja, det är ju sättet vi jobbar med. Pris är ju i alla fall inom Safe Access Solutions att det är mycket råvaror och frakttillägg. Och därmed så är det ju att vi skickar signalen att detta är en tillfällig och råvarudriven situation. Det är inte långsiktiga prishöjningar. Hur det sen utvecklas, det vet vi ju inte. Nej, precis. Men det är ändå så att säga. Det är ändå fair att säga att så att säga, det är en ny nivå vi ser. Det är någonting som är liksom som sker strukturellt inom Haki, så att den underliggande marginalexpansionen som vi ser. Ja. Mm. Och om man fortsätter på pris, vi pratade lite grann om prishöjningar så förra gången vi pratade också. Men beskriv lite grann hur ni har jobbat med pris under den här perioden och hur ni jobbar med pris för att motverka den kontraktionen som ni varnar för. Och vi kanske ska väva samman det med den så här, risken för marginalkontraktion framöver som ni varnar för i texten. För jag antar att de två
hänger ihop? Naturligtvis gör det det, och det hänger även ihop. Det här är ju två parametrar. Den första delen är ju inköp i leverantörskedjan, där vi jobbar med att säkra priser för ett eller två kvartal framåt. Och då ligger ju osäkerheten i när prishöjningarna får effekt, så att säga, när de här avtalen rullas in i nya avtal, och hur vi kompenserar för det gentemot våra effektiviseringar och gentemot våra kunder. Vi jobbar ju i stor utsträckning med prislistor och med tillägg för de här frakterna och råmaterialen som Sverker nämnde tidigare. Naturligtvis så kan priser sticka iväg på enskilda komponenter och enskilda materialtyper, och det är väl den oron vi ser att det händer, att det sker prisförändringar inom på kort sikt som vi helt enkelt inte hinner parera för. På längre sikt är vi inte oroliga. Utmaningen ligger ju att kunna kompensera för hela kostnadshöjningen och att göra det i tid. Det är där oron ligger. På lång sikt så ska vi klara av det, men det kan komma tillfälliga dippar. Ja, ja. Men så att säga, tillägg, är det någonting som ni har jobbat med kontinuerligt, så här tillägg för råmaterial och fraktpriser som har legat där? Är det någonting som ni har infört nu de senaste, alltså när vi har sett de här stora förändringarna? Det är ju under pandemin när vi såg de här stora kostnadsökningarna, det är då vi har infört den här typen av verktyg. Ja, okej. Okay. Och prislistorna som ni har, hur jobbar man med dem? Är det också en kontinuerlig utvärdering, eller jobbar ni med att ni höjer dem en gång per år i början av året, eller hur sker det? De här tilläggen vi pratar om är ju i grunden temporära. Det är den kommunikationen vi har med våra kunder och med våra leverantörer, så de går naturligtvis att uppdatera regelbundet med viss förskjutning innan de får effekt, men då talar vi om någon månad och inte årsvis. Okej. Så att det, ni signalerar att det här kommer ske både på uppsidan och på nedsidan, så att säga, och därmed är det lättare att skapa en acceptans för dem, antar jag också. Ja. Och sen så leverantörskedjan, vi vinner lite grann på det, högre inköpspriser och just det, och där sa vi att det finns inte så mycket ljusningar på det området, utan det är någonting som ni tror ni kommer få leva med. Sen är det ju jättesvårt att veta, alla de här faktorerna är ju väldigt svårbedömda i tid. Så att vi vet ju inte när och hur kriget kommer att ta slut och så vidare. Men det är inga som helst tecken på att det här är på väg att ta slut. Nej. Sen så förvärv då, slutligen. Ni har ju som målsättning att genomföra ett eller två förvärv per år. Och ni gjorde ju Vertamax i förra året. Och ni säger att ni vill gärna göra förvärv inom samma områden. Berätta lite grann hur ni tänker här. Berätta om lite pipeline, berätta om lite tankar, vad det är ni söker efter. Och hur vi ska se på det här framöver. Ja, vi har provat olika sätt att fylla på vår pipeline, och bästa sättet är att besöka mässor och att använda våra egna nätverk. Och i och med förvärvet av Vertamax så breddar vi vårt nätverk, och därmed så fyller vi på vår pipeline. Och det är vår förhoppning att även kommande förvärv då ska bidra positivt, och på så sätt så håller vi vår pipeline fylld och gör den större med tiden. Jämfört med tidigare år så har vi breddat vår geografiska fokus. Numera är det inte bara Nordeuropa, utan det är hela Europa vi tittar på. Och vi utvärderar även Nordamerika om det skulle kunna vara lämpligt för förvärv. Så vi har breddat geografin. Och då marknadsmässigt så ska det då passa in under Safe Access Solutions och den typen av arbete som Haki och Vertamax driver. Just det. Och då antar jag att vad vi pratar om här när vi pratar 1-2 förvärv, då är det mera tilläggsförvärvstypen som vi pratar om, snarare än att göra ett till Vertamax av den storleken.
Ja, Vertimax var ju ett stort förvärv och viktigt förvärv för Midway som har landat ut mycket väl. Men 1 till 2 förvärv, då talar vi om, precis som du är inne på tilläggsförvärv. Storleken har vi väl inte låst oss vid, så, utan det beror helt enkelt på möjligheter. Vi gör ju långsiktiga investeringar som ska passa in i Safe Access Solutions och integreras. Och sen slutar vi då kanske prata lite grann om Vertimax. Vi har ju diskuterat om Vertimax och spridningen av produkterna och att lanseringen av Vertimax-produkter på andra marknader. En liten uppdatering där om något, vad som nytt som har skett och var vi står. Vi ser fortsatt stark tillväxt i Nordamerika, i synnerhet i Kanada, och den tillväxten tänker vi fortsätta. Vi ser en tillväxt även i östra Europa. Vi har ett försäljningskontor i Bratislava i Slovakien. Naturligtvis skapar den geopolitiska oron lite svårigheter för oss att växa ännu fortare. Och nästa steg är naturligtvis Skandinavien, där vi ser stora möjligheter att arbeta med befintliga kunder, befintliga nätverk i Safe Access Solutions och Haki. Så det är väl den senare jag vill lyfta fram som den vi jobbar allra hårdast med för tillfället. Vi lanserade Vertimax på Nordbygg i Stockholm i veckan. Så vi har Vertimax-produkter har vi skeppat in till Sverige och försäljningsarbetet pågår. Okej. Så det är precis väldigt färskt. Så att den lanseringen och sen så får man se hur lång tid det tar och så. Men under hösten så kanske vi kan få en bättre uppfattning om så att säga, hur snabbt det kommer att gå och hur lyckosamt och signaler från kunder och så vidare. Ja. Okej, med det så det var det jag hade tänkt att fråga. Men jag tror sammanfattningsvis så känns det väl ganska stabilt för det med vissa, så att säga, med brasklappen om marginalen och vart, så att säga, vilken effekt priserna kommer att få, men inga som helst tecken på att efterfrågan håller på att vika. Och det är väl egentligen det viktigaste, va? Att kunderna fortsätter vara aktiva och köpa och gilla era produkter. Och sen så Vertimax fortsätter gå bra och sen så ser fram emot att höra en uppdatering om hur den lanseringen som precis har skett här i Norden kommer att gå. Ja, och vi ser ju det nya Midway som växer fram. Vi signalerade tidigare att i fjol så Q2 och Q3 såg vi det nya Midway. När vi får lov att arbeta ostört så blir det väldigt fina resultat, fin försäljning, fina marginaler, och det har vi fått se även nu i Q1. Stort tack för idag. Stort tack för att ni ville komma hit och prata med oss. Tack så mycket. Tack så mycket.